Förlåt, men jag kanske är för det heter Tobe Group. Men här ser okej. Nej, okej, vi får en bra på sådana här, bara att han då toppspeed. Ah! Han går nog upp i 300 för här. 8,9 sekunder, jag trodde den skulle vara sämre. Och jag är som min... min... vanliga bil. Vänta lite. Okej. Okay. Ska vi på nytt? Ja. Jag kommer ändå. Tv, jag kommer ikapp dig. Men jag skojar, du flyger... du är snabb då. Fitt, du är snabb. Ska vi ta mot din... Varför är det där bulldozer? Vadå? Det ser ut som en bulldozer. Jaha, okej. Ta din lilla superbil. Min bästa racingbil. Ja. Jättefin racing. Ja, ja. Liten, lätt, snabb. Åh, fitt, du är snabb! Haha! Vitto är ju en snabb, jag bara. Men det är snabb. Du har med grejer än mig, för jag har... Jag har försökt få min inom en Formula League. Den har under 10 power cores. Ah, jaha. Och du har väl... Ta din det där superbil. Har du kvar den? Nej, jag har inte kvar tyvärr. Nej, fan. Hur mycket power cores har du använt för din? Inte vet jag. Alltså, du trycker på B, och så finns det där på sidan en massa stats. Så nej, hur många power cores? Så den blå. 23. 23, okej. Okay. Mm. Så du är typ i någon space league eller något? Aj, ja! Men jag mina det som det var i form. Det står här att 16-30 är Super Sonic League. Ja, no, Super Sonic, ja. Men ska min det som är Formula League. Mina 9. Så, ja. Helt lite skillnad på här. Okej. För nu kan du lägga 50 000 thrusters på random. Vänta, jag fick en idé. Ska vi testa? Vänta. Alla de här måste vara i toggle mode. Ja. Så du orkar inte hålla in spacebar? Nä. Alla är i toggle mode. Nä, bra. Ja, om du har kopierat några som redan är i toggle. Oj då. Min hinge är av. Ser du? På andra sidan? Ja, där. Den ramlar av. Varför kan jag inte välja den? Hallå? Jag vet inte. Hej! Låt mig välja den! Jag måste ha en till tydligen. Vart var de under? Mechanic? Onion bra. Vad är de under? Hingerna? Mechanics. Mechanics? Kan jag få med thrusters på en... aerodynamics. Du har dina fucking aerodynamics! Hör du, det hjälper! Ja, ta det lugnt! Det hjälper. Där. Small. Wedge. Edge. Duplicerar till andra sidan. Tada! Okej, här har jag en annan bil som jag vet inte fan hur snabb... Åh, jag behöver byta hjulen. New racing wheel. Okej. Okay. Det här kommer. Hej då. Hej då. Jag kan inte svänga eller så strittar jag. Bitch, jag är skit. Jag tror att bilen ska vara bra. Crash. Det är 7,4 sekunder. Men just jag fick 6 sekunder med det stod. Ja. Jag fick en idé.
Ska du lägga till mer eller? Kanske. Nå, vi tar lägga på sidorna då. Ja, då ja. Jag tänkte ju sätta på sidorna. Lägg hela sidorna och förläng till 50 km bakåt. Eller uppåt. Men vem ringer mig? Okej, det är... Oj, fitt du är snabb! Okej, vänt. Vem ringer mig? Okej.